När man väl är där uppe så blir allting tyst. Det är otroligt mäktigt. Jag heter Fredrik och är 37 år. Jag började flyga med min farfar redan som liten. Och jag lärde mig tidigt att man måste kunna lita på sina grejer. Och kvaliteten på utrustningen är självklart A och O. Nu är det premiär för nya Kia Sportage. Välkommen in på en prov.